Åh nej, jag har så tråkigt. Jag önskar det fanns någonting jag kunde göra de två kommande veckorna. Alltså vecka 32 och 33. Åh nej. Hey yo, what up dog? Drake, är det verkligen du? Är du mellan 10 och 15 år gammal? Ja, jag är mellan 10 och 15 år gammal, men Drake, är det verkligen du? Nej! Nej, det är jag, Oliver från... Try it idag! Wow! Wow! Try it idag! Vad är det för något? Wow! Try it idag är någonting för dig, mellan 10 och 15 år gammal, så vill du prova på kultur eller idrott gratis. Wow! Gratis! No doubt. Vi kickar igång. 4 augusti klockan 10 på Swedbank Park. Det där. Så hoppas vi syns där.